Jag tycker det är så spännande att gå tillbaka i tiden och jämföra. Och nu ska vi se om det finns någon likhet mellan Svenskt Tenn och IKEA. Vilka förebilder hade de? Och vilka är de här? Häng med! Så tar vi reda på det. Först hälsar vi på hos Ellen Key i början av 1900-talet. En centralfigur i Sverige och hela världen. Vid den här tiden diskuterar man skönheten och vad den betydde för ett bra liv. Skönheten, ja, vi tar det från början. Augustinus ställde den tidlösa frågan: är något vackert för att det behagar, eller behagar det för att det är vackert? Det tål att tänka på. För grekerna var skönheten objektiv. Och på 1700-talet blev den subjektiv, alltså skönheten flyttade till betraktarens öga. Och väldigt ofta var det ett manligt öga. William Morris och Arts and Crafts-rörelsen reagerade mot industrins maskinproduktion och tog fasta på hantverket. Morris angrep inte bara den borgerliga smaken som Ellen Key, utan även kapitalismen i sig. För honom var både funktion och skönhet viktiga. Han lärde sig att väva och brodera och arbeta med ull. Och han inspirerade säkert Karin Larsson i Sundborn. Hennes textilier är ju en bevarad skatt. Och vem vet, det kanske var lika fint att väva och brodera som att måla. William Morris ville att konstnärer och tillverkare skulle samarbeta. Precis som i Sverige, där Svenska slöjdföreningen knöt konstnärer till industrin med mottot vackrare vardagsvara. Estrid Eriksson arbetade förresten 1920 i inredningsbutiken Vackrare vardagsvara på Stamvägen. Ellen Key avskydde sin tids överlastade inredningar. Och så upptäckte hon Carl Larssons akvareller från hemmet i Sundborn som hon tyckte var ett föredöme. Och hon skrev Skönhet för alla. Ja, Lilla Hyttnäs har satt sig i den svenska folksjälen, både som förebild och irritationsobjekt. Karin och Carl Larsson var inspirerade av jugendstilen, allmogekonsten och självklart av William Morris. Trädgård och blommor var också ett gemensamt intresse. För alla. I Lilla Hyttnäs är det helheten och färgerna som drabbar en. Där är också funktionellt. Karin sydde kläder som barnen kunde leka i. Hennes textilier var konstnärliga och moderna. De möbler hon lät göra visar ett intresse för den begynnande modernismen. Carl Larssons böcker översattes till många språk och inspirerade bland andra Estrid Eriksson som hade en egen första upplaga av ett hem. Och böckerna nådde även Josef Frank i Österrike. Stockholmsutställningen 1930 blev funktionalismens stora genombrott. Förstod man att skilja mellan begär och behov så kom den goda smaken av sig själv. Då valde man självklart en enkel fruktskål framför en som imiterade slipad kristall. Den förra var vacker och den senare ful. För traditionalisterna var inte hantverket något förlegat och odemokratiskt. Carl Malmsten värnade tradition och hantverk. Funktionalisterna menade däremot att hantverket skulle komma till nytta i industrin. Estrid Eriksson bejakade funktionalismen, men hon betonade också hantverk av hög kvalitet. Så småningom mjukades funktionalismen upp och blev till Swedish Modern. Inför världsutställningen i New York 1939 beskrevs den som den nya stora inredningsstilen. Förresten, inte bara en stil. Man ville ge en bild av en förnuftig medelväg och ett demokratins idealland. Enligt designhistorikern Penny Spark med flera var det faktiskt tack vare Josef Frank som Swedish Modern blev en tydlig stil. Men det höll verkligen inte alla med om. Man kritiserade på sin tid det osvenska hos Svenskt Tenn. Men numera har Svenskt Tenn blivit synonymt med Swedish Modern.
När Josef Frank flydde hit från Österrike 1934 kom han till Estrid Eriksson och Svenskt Tenn. Som arkitekt var han funktionalist, men som formgivare intresserade han sig för symbolvärden, tradition och hemtrevnad. Han var inspirerad av engelska 1700-talsstilar och kinesisk möbelkonst. Men också av William Morris. Han ansåg att ett rum ska se ut som om det uppstått av en tillfällighet och under lång tid. Accidentism kallar han det. Och samtidigt som funktionalisterna ville ha det ljust och småmönstrat skapade han sina desto mer färgstarka textilier och tapeter. Och Estrid Erikssons bordsdukningar blev berömda. Och hon designade själv småsaker för att få till helheten och miljön. Vi kan också se att Josef Franks ritningar och skisser växte fram i växelverkan med hantverkare. Då är det lätt att tänka på Danmark som har en stark snickeritradition med mer exklusiva möbler. Den svenska funktionalismen, Swedish Modern, har numera delats in i 2 delar. En mer lyxig variant, typ Svenskt Tenn. Josef Franks och Estrid Erikssons idéer om heminredning gjorde funktionalismen mer hemtrevlig, men också elegant och sofistikerad. Den andra delen är den med industridesign och priser för alla, typ IKEA. IKEA som var jämngammal med funktionalismen och som passade det produktionsstyrda IKEA som handen i handsken. Och IKEA genomförde det som alla hade haft som mål. Varken William Morris, Svenska slöjdföreningen eller Svenskt Tenn nådde ut till människorna som tanken var från början. Redan Platon på sin tid pekade på funktionen, men du Platon, du glömde något, sa IKEA, priset. När produktionen av semilampan innebar att man fick kasta 2 av 3 lampor, nej, då var den inte vacker för Ingvar Kamprad. Enligt honom kunde vilken arkitekt som helst formge ett dyrt skrivbord. Men att formge ett bra skrivbord till ett lågt pris, det kunde bara de skickligaste. Och så fordras det stora upplagor förstås. De små utrymmena användes i Lilla Hyttnäs på ett finurligt sätt. Sängarna hade sänglådor etc. Det är lätt att glömma bort att hantverket finns hos IKEA också. Även om det inte alltid är utfört i Sverige naturligtvis. Det höga priset sägs ofta bero på den goda kvaliteten. Men är det inte lite väl enkelt att dyrt är lika med god kvalitet? Hur hänger kvalitet och pris ihop egentligen? IKEA beskrivs ju antingen som den fantastiska blågula möbeljätten eller så är det bara plywood från Polen. Är problemet kanske att fler människor har råd att skaffa det som bara några få kunde tidigare? Då kommer vi lite osökt in på Pierre Bourdieu. Han menar att den rena smaken skiljer ut de högre sociala skikten. Men numera hävdar andra tvärtom, att det är den rena smaken som istället förenar tvärs över kulturella och andra skillnader. Leon Nordins slogan för IKEA tar udden av Pierre Bourdieus budskap tycker jag. Men hans inflytande är fortfarande stort på universiteten. Den här uppsatsen är ett exempel. Visst, både aristokratin och nyrika med kulturellt och ekonomiskt kapital använder Svenskt Tenns symbolvärden att göra karriär med och skryta med. Alla Bourdieu. Men där finns också ett konstnärligt, genuint uttryck som vi alla kan uppskatta oavsett bakgrund. Och vackrare vardagsvara fick vi det? Frågade Britta Åkerman någon gång på 90-talet. Hon mindes mötet med Estrid Eriksson och jämförde med hur hon gått omkring på IKEA. Och hon hade upplevt ett stänk av förtrollning i båda butikerna. Jag håller med Britta Åkerman.
När jag har valt bilder till den här videon märker jag att de närmar sig varandra. Kanske mest IKEA som närmat sig Svenskt Tenn. Särskilt i sina Stockholmskollektioner. Man säljer en filosofi och en inredningsidé. En miljö, inte bara varor. Och båda är skickliga i att kombinera produkter, belysning, textil och mattor och så vidare. Och man insåg båda att ha det vackert omkring sig och att tycka om bric-à-brac kan också vara ett behov och inte bara ett begär. Och båda samarbetar med samtida formgivare som förstärker var och ens affärsidé och koncept. Vi har inte haft några manliga designgiganter som Danmark och Finland. Vi har däremot haft en stark kvinnlig heminredningstradition med Ellen Key, Karin Larsson, Estrid Eriksson och jag vill tillägga Lena Larsson. En tradition som IKEA anammat med sina genomarbetade inredningsmiljöer. Här bjuder Ingvar Kamprad in till IKEAs 1700-talskollektion där alla smälter in på ett bra sätt tycker jag. Och alla var bra på att skapa inredningar med atmosfär. Och till sist, apropå skönhet. Idag diskuterar vi ju AI. Många tror att AI kommer att påverka vår syn på skönhet. Men då ska vi komma ihåg också, tycker jag, att ingen har egentligen kunnat förklara vad skönhet är. Och inte ens hur man känner igen den. Det görs. Den första var en uppslagsbok över 1900-talets formgivning. Det som fick mig att spana in IKEA var att jag tyckte att det fanns mycket fördomar. Så jag ville helt enkelt ta reda på mer. En turboresa i stilhistorien från Mesopotamien till postmodernismen.